En socknamann och en för Halling kom en gång upp i handel om en häng. Först gick det dram på dramsen och tralling. För bägge tänkte jag ska tåla mest. För dig fick bo på sakrament och präst. Syns du det är käckt över häst? Ja. Har du gått häst länge? Ja. Är det fjorhäst, eller är det döl du är? Ja. Han stod där från i skuggen ut för stova. Han stod där ut för stova och ja, han stod där från i skuggen ut för stova. Han stod där ut för stova och efter fly och flugor väck med rova. Och läska sig på frisk och saftig hå. Ska vi ge oss nu?